Det gäller att vara kreativ när idrottsföreningar och gym slår igen sina lokaler. Vid Hökeringsbadet i Stockholm, framför det som brukar vara en kiosk om somrarna, är träningen nu i full gång. Där boxas Abdullah Bakhtiari 21 och Dulla Yusufi 22. Det finns ingen träning där i lokalen och allt är stängt. Och det är bara på grund av den här coronavirus. Man kan ha coronavirus. Och den är helt dåligt. Faktiskt. Ja. Det är en bra... Det är ett fint ställe och sen det är fint väder, fint, alltså det är helt i skogar, man kan springa hit och sen det är helt fresh väder, ja, fresh väder. Också i dessa tider kan vardagen fortsätta, om än på ett lite annorlunda sätt.